Välkomna till ett korta samtal om vårt kommunala handlingsprogram. Jag sitter här med socialnämndens ordförande, Isabella Sanko. Och det är så, Isabella, att det mesta fungerar väldigt bra i en kommun, men då och då så måste kommunen träda in. Och vad händer då? Ja, ibland är det så att vi måste stödja den enskilde eller familjen, och då erbjuder vi hjälp på hemmaplan. Kan vi inte göra det så erbjuder vi extern placering. Men vi jobbar på att kunna erbjuda hemmaplanslösningar, vilket är positivt för både kommunen och även familjerna, även den enskilde. Så då gäller det att fortsätta utveckla vår egen verksamhet i det så kallade navet. Så. Ja. Och vi är för hemmaplanslösningar och därför rösta på Socialdemokraterna.